Men mina vänner, som avråder, hon har stått i ur och skur. Hon är utan tvekan bland de vackraste i Europa. Hon är vår, det är vår hemmaborg. Och vi firar henne idag med att ge henne det finaste som hon kan få på födelsedagen. Sold out, fullt hus, grönvita fans. Hon heter Löfvenstjärna. Oh,